Då går ordet till motionären Lea Strandberg, Miljöpartiet. Sedan vi lämnade in motionen så har världen förändrats. Sverige är inne i en NATO-ansökansprocess. Ryssland startade krig mot Ukraina och idag så hotar de med att använda kärnvapen i det krig som fortgår. Vi står i ett helt annat världsläge idag jämfört med för 2 år sedan när motionen formulerades och kanske även ert svar. Jag vill därför lyfta ett par saker. Och jag förstår och hör det ni hänvisar till att Örebro kommun inte ska blanda sig i det utrikespolitiska området. Samtidigt så har andra städer i andra länder, till exempel Norge, Finland, Tyskland med flera, anslutit sig till ICAN Cities Appeal. Den här frågan om kärnvapen har ju blivit mer aktuell än någonsin tidigare. Där vi går in i en union som NATO där kärnvapen kan bli mycket mer aktuellt än tidigare. Därför så vill vi i Vänsterpartiet stödja den att-satsen i Miljöpartiets motion, att-sats 1, som handlar om att vi ska anslutas till ICAN Cities Appeal. Tack för det. Då går ordet till Marcus Allard, Örebropartiet. Varsågod. Tack så mycket. Vi tycker ju det här är en tvärflummig motion från Miljöpartiet om att Örebro kommun på något sätt ska verka för ett kärnvapenförbud. Och mig veteligen så har väl inte vi haft något kärnvapenprogram där vi försökt anrika uranet i Kvarntorpshögen och ställt upp någon stridsspetsriktning mot Degerfors eller Västerås eller något sånt där. Utifall jag antar att jag har inte missat något här liksom. Vi har väl inget kärnvapenprogram för den delen, utan de som har det i världen, det är väl ganska tunga statsmakter som har det. Och så här, vi är ju såklart redo att revidera saker och ting om vi skulle kunna få en genomarbetad plan och förklaring på hur det skulle gå till. Så jag lägger den frågan i luften lite. Hur skulle Örebro kommun kunna jobba för att få bort kärnvapen i världen? Jag tycker överhuvudtaget inte det här är en fråga för Örebro kommun. Jag tycker att om inte vi klarar av att ha fungerande vägnät, fungerande äldreomsorg, skolor fri från IS-terrorister och såna här grejer som jag tycker är ganska basic, så kanske vi inte ska springa iväg och försöka stoppa Ryssland eller USA från att ha kärnvapen. Men jag är ju den här jobbiga populisten på hörnet som inte har någon verklighetsuppfattning. Så det är troligtvis så att jag är ute och cyklar här. Men jag skulle gärna vilja ha svar på den frågan. På vilket sätt skulle Örebro kommun egentligen kunna verka för kärnvapenförbud? Tack Marcus Allard för din fråga. Det är ju så här att intentionen är ju att man ska påverka, man ska skicka en signal till regeringen så att de arbetar på den nivån. Att visa på att Sverige inte ska vara ett land där vi ska hantera kärnvapen. Det handlar inte om Örebro på det sättet. Men att Örebro som stad och kommun skulle kunna skicka en signal att vi vill inte delta. Vi tar avstånd från den utvecklingen. Okej, så vi ska skicka en skrivelse till regeringen om att vi är mot kärnvapen typ. Ja, okej. Ja, tack. Jag yrkar avslag till motionen.